Hej på er! Nu är det äntligen dags för ett nytt avsnitt av The Sims 4 Disney Legacy Challenge. Och utifrån Devons uttryck som vi började med gissar jag på att Snow håller på att föda, precis. Som ni såg i förra avsnittet så... Så gjorde jag en makeover. Eller inte förra avsnittet utan förra gången jag visade. Och jag kom på att jag inte har min lista här. Jag kommer strax. Så där, då har jag hämtat min lista med namn. Och vi är på dvärgtrötter. Alltså har jag valt namnet Trina eftersom att det blev en flicka. Trina White. Yay! Vi får se hur många är de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Huset fullt, ja. Som ni kanske ser så har jag ett custom content baby skin. För jag tyckte att det i as var så himla fult. Men vi ska kika närmare på det. Det här ser mycket bättre ut. Men det ser dock väldigt kallt ut. Men snart kanske det kommer en recolor med lite kläder på. Om vi har tur. Ja, men då har vi bara ett barn kvar sen. Ett barn ifrån att vara klar i princip med denna generation. Det är sjukt. Vi måste bygga mer på huset också. Och det har även kommit diskmaskiner. Som jag ska se om vi har råd med. Det är nämligen första gången jag spelar sen nya patchen. Är de under här tror jag? Eller är de under här? Här är den. Proffsdiskaren. Att diska för hand tillhör det förgångna. Med proffsdiskaren behöver du inte frukta disken efter festen eller vardagens smutsgöra. Den kombinerar prestanda och innovation med en attraktiv design. Det är den närmaste en fulländad diskmaskin vi har sett. Tycker jag att vi provar den. Eftersom att de är rätt många i familjen. Skulle det ju passa bra att ha en sån. 600 kostar den. Då kan vi sälja handfatet. Få 4 kronor. Nej, man kan inte. Oj, man kan inte göra så. Men så fylld i småhin kan man göra. Men ja, nu ska jag ju börja ta upp den här igen. Den här utmaningen. Och jag hoppas att ni kommer tycka att det blir lika kul som jag tycker att det ska bli. Och så ska jag ju även spela den här Kommer du överleva också. Såklart. Men jag kommer ju spela båda två parallellt. Så det kommer ju garanterat komma upp varannan dag. Men sen är det ju även vad jag känner för att spela på för familj också som flikar in. Nej, vänta. Du kan ladda diskmaskinen. Kan du göra. Nej. Han resettades. Så kan du, eftersom att båda två behöver lite kul. Åh, oh, kolla, det ryker en massa. Åh, oh, vad häftigt. Gud, vad snyggt. Jag är så glad att det inte blev ett nytt stuffpack bara för det här. För diskmaskiner, att de gjorde så att vi fick det gratis. Det är så
snällt av dem. Att de märker vad vi behöver och ger oss gratis uppdateringar. Tycker jag i alla fall. För jag vet att det är många som är emot att jag inte har lagt in det här innan. Och barnen kan också fylla det som hin. Ta en dusch. Och ät sen. Har vi ingen mat kvar? Gör sådär så ingen tar den. Finns det mer mat? Där finns det mat. Han vaknar nu. Nej, det gjorde han inte. Han vaknar nu. Han ska duscha, det är bra. Mhm. Städa. Men har du... Du har inte ätit. Ät. Så får du titta på TV. Du ska äta. Du har kul. Du ska äta sen. Och du vill ha kul. Du kan vara med här. Ska du iväg till jobbet tro? Om 2 timmar. Han har dock inte programmerat än. Det kan vi göra tills... Mota spel. Kan vi göra. Är det han som har... Det är väl han som har... Jag har typ glömt bort alltihop känner jag. Det är han som gör trädgården ja. Men gör hon någonting på trädgården också? Ja, lite. Innan du går och sover igen så kan du spraya, skörda och rensa ogräs. Du jobbar om 2 dagar så det är lugnt. Oj, vattna. Och utveckla. Oj, det var fyller år. Hon fyller om 12 dagar. Han fyller år idag. Shit. Oj, det var jag inte beredd på. Så det är lördag så alla barn kommer vara hemma. Men Devon, du borde ju jobba strax. Är det någon... Men ta hand om den. Runda där, Crystal. Flaskmata. Byt blöja. Du kan gå därifrån för du gör inte någonting ändå. Du kan väl leka här. Byt blöja. Vagga. Har du någon jobb? Nej, är det du som har jobb? Nej, de slutar båda två kanske. Mhm. Den där ska du också utveckla. Utveckla. Så jag har så lite nedladdningar till barn. Så det är jättetråkigt att göra alla. För de blir lika... Alla ser likadana ut. Alla barn. Måste skaffa mig kläder. Vi tar nya kort. Komma på. Blair. För det här är ju gammalt nu. Nu ser de ju inte ut så längre. Vi behöver ingen sån här va? Nej, vi tar vanlig. 5 kort. Det blir bra på en gång. Säljer vi resten. Gud, vilken skillnad på dem det blev. Där är ju Crystal. Och det där är Blair.
De har utvecklats. Vi har extra uppgifter. Extra uppgifter. Är de A'n? Jag vill inte flytta ut dem. Vi väntar. Vi ska se hur många dagar. 6 dagar kvar. Jag vill inte bli bra. Så hoppas vi på att det blir en till flicka till nästa barn. Blair, eller Crystal, ja. Garfield sitter och tittar på TV med Saranda. Alltså jag kommer inte ihåg namnen längre. Brandon står och pratar här. Yes. Ja, men vi tar väl en selfie medan vi läser läxorna och pratar med brorsan. Ja. Luna. Aj, aj. Ja. Jag har förresten tagit ut mitt MC-mod för jag tyckte inte om den längre. Den vart... Alltså, jag ville ju inte ha in massa olika personer som skulle flytta in i alla andra hus. Utan jag ville ju att de jag flyttade ut ska leva vidare. Men den spelar bara vidare på de som är ospelade. Alltså de som inte jag flyttar ut. Så tyvärr tog jag ut den. Så att... Och så väntar jag tills de utvecklar den lite mer. För det skulle jag tro att de gör ganska snart. Det känns så i alla fall. Just det, vi fick en notis förut. Om att... problembarn. Få en sim att uppnå nivå 10 i rackartygsfärdighet som tonåring. Och fluffens fixat. Få en sim att uppnå maximum i rackartygsfärdighet. Färdighet. Jag visste inte ens att hon skulle tro att det är... Nej, hon har inte. Va? Ingen har det ju. Rackartyg 1. Rackartyg 2. Nej, den ljög. Den ljög jättemycket. Ja, ja. Men vad konstig basilikabusken ser ut. Får se, har ni någonting i era... Du har massa äpplen. Du har en tallrik ser ut om. Då går vi ner och ställer den här. Du har ingenting. Du har ingenting. Ingenting och ingenting. Jag tror vi måste laga mer mat. Servera lunch. Varma mackor tar vi. Det är ju någonting som går åt väldigt snabbt här i det här huset. Men... Okej. Okay. Det var ingenting. Ja. Är det någon mer som är hungrig, tror jag? Nej, nej. Här har vi en. Sen var det ingen mer. Då ställer vi in dem. Så de inte blir dåliga. Alltså helger i det här hushållet är inte så jätteroligt. Känner jag. Bjud in. Alltså hon här skulle vara så fin. Om man bara gjorde om henne. Jag kommer tillbaka strax.